Jag kanske inte ska säga något. RSCS nu eller? Wow, fuck me. Fan, jag har alltså, fan problem att ta mig här. Som useful. Sex in och spänn på det. Sådär ja. Var är du någonstans? Jag var kul på den här vägen. Typ en meter från där vi ska vara. En låda. Ja men ser man på, en dykarkniv. En fag här. Ja, fuck. Soppis att dö, jag vet inte vad det är. Jag får jävla. Tycker jag någon vakna för. Det är feg jävel. Det är en fag här, vad fan ska jag göra? Sådär ja. Och efter critical hit, men fan. Jävlar. Jocke, stå längre ut på din sida. Jävlar, jag dör fan nästan. Det var inte bra så. Fuck you. Jag satsar. Reviva inte mig för jag vill fan ha fullt liv. Oh for fuck's sake! Fan vad du är dålig, jag slår mig en gång dör. Ahaa! Jävlar en, fuck! Han så fan inte jag. Fuck, jag vill ha hans pengar. Sonic har inte pengarna, sweet. Jävlar där en. Ja, Jocke, vart ska vi? Jag ska hålla den. Där är han, är på tyst. Den kubbar vi. Nu kan jag bara... Alltså jag tror mitt laggar nu hårt nu, för nu står alla datorer igång här typ. Oj, jävlar. Oh, jävlar. Alltså fuck, varför ska det vara såna stora jävla grejer överallt? Jag hatar det. Jävlar! Han kan stå på mig och stå fast. Kul! Då tar jag fixa denna så länge. Tusen ska jag förlora det här, vad fan är det? One hit down. Helvete. Vad fan har han då? Jaha, nu vet jag vad det är. Kör denna, sen ska jag lilla CS. För det är så jävla coolt alltså. Det är 6 alltså. Det är coolt. Lera, bra det. Det är ju sjukt mycket bättre. Jo, det ska fan tvinga att ladda ner nu så kan jag lera. Det är så jävla kul. Alltså vad fan, jag kan inte se det.
stabil. Jävligt stabil. Damn, jag har köpt den här lagen. Jag fattar inte varför jag gör det heller. Jag är fan glad att den får det fasta av den. Men just det, jag köpte fucking fraps. Skit i spänningen. Det är säkert bra som man faktiskt jävla ubervapen som klarar vad som helst. De är Victor, han är från Fyften Dalsrivet 10-15. De är Victor. Eriksson. Ska jag hänga i bunder upp eller vad fan? Ja. Nej, men han har bytt detta datorområde. Jaha. Det var ju roligt. Amen. Ja, men det ja, låter ju bra det. Sa väl lite kött. Ja, det är bra det. Var det du? Jag sitter fast. Vad fan? Det är lugnt. Jag kommer loss. Ja. Fan vad onödigt. Jag sprang 10 meter där. Helt onödigt. Fan vad många här är alltså. Jaha då. Jag fixar sig en del. Ja, jävlar. Jag hade inget liv kvar. Det visste fan vad jag. Gubba. Vilket jag dog. Det var oligt. Det var äkten oligt. Kör vi fucking bort. Fan, mad aiming till 100%. Jävla dåligt. Fuck it, man. Jävla. Pengar. Jag gillar att det är allting är för att det var zombie-apokalypse. Alla färre stängda och alla. Men man måste ju faktiskt ha pengar för att betala sig själv för att man gör jobb. Det är sant. Man måste ju betala dig själv för att, jag vet inte fan, göra någonting. Det är rape-party med mig. Har du rape-party med dig? Ja. Kul som har med. Ja, självklart. Alla är välkomna. Fitta! Han måste... Ja, jag hade inget. Nej, nu kubbar jag. Det var den fontänen. Hallå, håller du dem undan så kan jag fixa den här. Jävla... Fuck alltså. Fan, jag har dem undan. Så fan ska jag hålla undan lite CF här. Det är det bara. Jag vet inte. Jag vet inte. Det är bara. Aj, jag sitter fast på zombies. Hela dig. Jävlar. Jag kan inte bara äta en spion. Vad tror du ser en frukt? Jag kan inte alltid äta en spion. Oh, fuck, help me! Jävlar, alltså den näsan har ingen liv. Vänta, sätta. Sätta. Du fucking... Oh, shit, fuck. Fuck, vad död på sig som... Ja, då, jag fick den. Ah, fuck detta. I'm new to fight with. Fuck you, you son of a bitch. Fuck you. Jag lackar lite på den här. Jag märkte det absolut fuck inte. Fuck you. Nu kubbar vi in här för våra jävla pengar. Jag pallar inte med. Varför ska vi gå runt och stänga av vattnet överallt? Jag fattar verkligen inte. Tänk så började brinna. Det hade fan inte varit så jävla bra då. Eller hur? Då blir fan så jävla glad. Vad står det? Vi ska ner på vattenräkningen. De pallar inte på de där 100 000 spänn i jävla, vad fan heter, räkningar och sånt där skit. Fan, det pallar man inte. I don't know whether you wish to save any better. Åh, jag dinja. Ja! Vi får en liten... jävla meat bait för 8 spänn värt. Du, vi kan köra sån ritning till något skit. Ja, nej, vi får känna det ena. Annars blir jag fucking lack, alltså. Meat and duct tape, ja. Kör lite, gör en sån här grej, va? Ja. Jag har ingen aning vad fan det är. Vad är det? Fan, jag kan inte säga att jag får mycket grejer. Jag ska bara ditcha lite grejs. Vad fan gör den? Mm.
Fan, hallå. Kunde vi inte fått den innan när vi behövde det? Men fuck. Den här vill jag fan ta. Vill du ha en revolver så ligger den på marken. Den är ändå värd 98 spänn. Åh oh, jävlar. Jag får as mycket ammo. Oj, det är kul. Det är bara lite kött som sitter ut med jävla duct tape. Ärligt talat, lite jävla silvertejp. Alltså ärligt talat, kan man inte komma på det själv eller? Ja, du måste ha fucking ritning för att fatta hur du ska göra. Jävla efterblivet. Vad är mest efterblivet är det någon här? Du måste ju jävla tro dem en sån. Ja, en sån. Vi ser vad fan det här gör. Jävla lag. Zombies, come out where we are. Alltså jag fattar inte, när man vill hitta en zombie, det är... Oh, en zombie! Det skulle vara bait. Okej, okay, så om jag kastar den där, springer han dit då. Oh jävlar, det gör de. Jag fattar inte vad det skulle vara för skillnad med... Det är inte kött från en själv. Hon är ju fan kvinn. Du kan lita, du får den inte helt svenska än. Ja. Gör du? Ja. Jaha. Det är ju smart. Jo, men det funkar bra. Jag vet inte om man har all skit. Det är en typ såhär tre baseballträn. Jag vill inte veta vad hon förvarar det, alltså. Ärligt talat. Jag tycker det är hennes ensak. Liksom, man ger det till henne så försvinner det direkt. Liksom. Det är inte som att... Hon har inga bölder eller någonting, hon måste ha allting i sig typ, och det vill jag inte veta. Man bara, jag har inte sagt att jag vill ha tillbaka. Du kan behålla det. Jag kan nu behålla det. I can do that. Det är expert. I was hoping you would say that. Shops, cars, homes, ja, vi pratar med dig igen. These will do just fine. You find any... These will do just fine. You find any... Fan. Hurry up before it gets dark. Hurry up before it. Ja. Jag fick bara XP av ingen anledning. Och sen fick jag pengar av henne av ingen anledning. Fan vad kul. Vem? Det är olika människor. Hej. Nej, det var ett sånt jobbigt quest att falla ner. Nu kubbar vi upp här. Sniper han här uppe. Terrence gave you this? Is this blood? Ja, vi fick pengar av honom också. Nice, här uppe ligger lite fakta om du vill ha. Och lite frukt för fan. Frukt och gröt, det är nyttigt och bra. Det gör hela kroppen glad. Vilket... Vad fan? Gillar min kropp och... Eller frukt och grönt... Deras... ordspel eller vad fan man ska säga. Trade. Så säljer jag allt mitt skit, nej. Alltså seriöst, vem betalar så mycket för så dåliga vapen typ? Jävla mycket pengar jag ska lätt köpa en massa sådana dåliga vapen där. Säljer grejerna jag inte kan använda. De här kan inte använda. Säljer vi. Fan, lite rika alltså. Jag har 15 000 för mig. Cash? Yeah. Nice. Snabba cash. Jag bara 4-5 på mig drygt. Please, hurry. She doesn't have much time left. Oh my god! Oh my god! Who the fuck cares? Vi kan göra det lätt åt dig. Vem är det? Är det den här du vill rädda? Jag tar upp min mest smärtfria pistol. Blir det lättast. Se bara till. Need more bullets here! Det är lugnt. Jag fixar detta. Det är lugnt. Jag har yxan. Nu är det fan avrättning. Ta henne bara. Nej. Dö din jävel. Nej, jag är elektrisk. Varför sträcker den här kan sätta sig på? För att det är nice. Har du inte läst? Jag kommer dö. Måste. Dead Island, a true story. Alltså jävla snabbt på den böckerna alltså. Ja, det är fan sjukt. Jävlar, de kan inte ha mycket att göra här liksom. Dead Island.